Sådär, sådär. Varmt välkommen. Det här ska jag erkänna är den första online-videointervjun. Så att, det är lite special. Och idag till vår ex-coaching målvaktsintervju så har vi en kille här som jag träffade för ett bra tag sedan. Och det ska vi gå in på alldeles strax. Men först tänker jag, går det bra att du presenterar dig och berättar vad du spelar idag? Absolut. Fredrik Bergvik heter jag. Spelar för nuvarande i Södertälje sportklubb i SSK. Ja, suveränt. Och som sagt, vi träffades för ett bra tag sedan. Nu, alltså, jag årtalade så. Jag är lite osäker exakt vilken sommar det var inför. Men det var ju för att du hade blivit rekommenderad av en annan tränare som jag hade varit ja, kollegatränare med, så att säga. Om att du skulle kunna vara målvaktsinstruktör och ledare med mig upp på Timrå Bauer hockeyskola. Är det någonting du kommer ihåg från det och hockeyskolan och så? Till att börja med lite kul så här. Ja, men jag kommer ihåg det ganska så väl faktiskt. Vi hade jättebra tid där uppe och bra träningar och mycket entusiasm och mycket yngre målvakter som hade riktigt kul där. Så nej, det kommer jag ihåg med bra minnen där. Så. Ja, du ser. Ja. Nej, men det är många minnen därifrån alltså. Så att, och apropå de yngre så har du garanterat haft dig där som inspiration. Jag kommer fortfarande ihåg någon bild vi tog vid målburen där vid invigningen när vi bara stod i liksom målvaktsutrustningarna bara äntligen. Vi har längtat i flera månader överhuvudtaget att få på oss grejerna igen. Ja, men vi nämnde ju lite här innan att du var ju på väg från ett lag till ett annat. Kan du berätta, hur var det för dig då? Hur låg det till då? Precis, vid det tillfället där så hade jag precis spelat i Djurgårdens U15 och sen U16 då. Och sen hade jag blivit klar för hockeygymnasiet i Frölunda då. Så att det där var ju den våren och sommaren var ju egentligen övergången där. Så att det blev lite förberedelse för min del också att dra igång den säsongen i Frölunda. Ja, precis. För jag tror att det var till och med att du hade just fått de grönröda vita skydden där. Ja, det kanske jag hade fått faktiskt. Jag hade fått lite tid i julafton där och få dra igång den. Ja, men exakt. Ja, och under hockeygymnasietiden som många brukar ha frågor om som ungdomar, hur var det för dig där då? Just det hockeygymnasiet där du gick, just som målvakt? Ja, nej, men det, jag kände ju direkt när jag kom till Göteborg och hälsade på hos Frölunda där och såg hela akademin, hur det ser ut med faciliteter, med gym, med omklädningsrum och tränarna och allting runt omkring. Och staden är ju jättetrevlig också. Och då fick jag ett jättebra intryck och framförallt ett proffsigt intryck där jag kände att jag vill ju verkligen satsa på det här och skapa en karriär av det här på riktigt. Och då är Frölunda helt rätt steg att ta, det kände jag ju direkt. Så att det var ju inte alls mycket att tvivla på det faktiskt. Så att, ja, nej, men det är ett stort beslut och det gäller att ta in många parametrar om man är, det är en tidig ålder att flytta också på det viset. När man är 16 år och flyttar hemifrån till en helt annan stad och bor själv, det är ett stort steg så att man blir tvungen att lära sig saker tidigt och växa upp tidigt på många sätt och vis då. Men det var väldigt, väldigt nyttigt faktiskt. Ja, verkligen. Men var det någonting som var skillnad mot vad du hade tidigare, både med fys och själva målvaktsträningen? Ja, men det var det. Det var absolut ett steg framåt på alla sätt och vis där. Vi hade ju kontinuerlig fys där med Per Edlund och Perra som drillade oss riktigt hårt och hade jättebra på liksom
framförallt sätta grunden också när man kommer dit. Så att alla som kommer dit i åkgymnasiet är ju i en fas där man fortfarande växer. Och då gäller det att bygga kroppen rätt så att man dels slipper skador och dels blir stark. Och sen målvaktsträningen var ju verkligen ett steg mer, om man säger. Vi ökade i mängd i målvaktsträning som var väldigt bra. Så att, ja, nej, det var ett väldigt bra upplägg. Och där i Frönaborg där så har man ju också en liten rink där vi kunde lägga extra tid just på målvakterna och ta med några skyttar ut och ja, köra igenom det man behöver helt enkelt. Ja, men suveränt. Och apropå nästa steg, vad blir nästa steg för dig? Du menar efter hockeygymnasiet? Ja. Yep. Ja, då blev det ju egentligen... Jag hade ju haft en jättebra tid där i juniorerna, både i 18 och sen i 20 där, och kom upp tidigt i 20 och fick spela lite grann. Och då gick det väldigt bra. Och sen så blev det hela den här draften och hela den delen som gjorde att man hade en bra känsla om att det här kommer bli bra. Och sen så kom jag till Mora då. Ja. Så jag skrev ju A-lagskontrakt med Frölunda och blev utlånad till Mora i Allsvenskan. Ja. Går det bra att du bara nämner det här med draften? Hur går det till när man som sagt blir kontaktad, och liksom, vad blir det liksom nästa steg i det, och när man sen blir draftad? Ja, det var en jättehäftig upplevelse, och det är en rolig process på alla sätt där. Så att, nej, men under säsongen så gick det ju ganska bra, och jag fick spela med J20 ett år tidigare, och då gick det väldigt bra de matcherna. Och så hade jag lite samtal med olika klubbar där de vill lära känna en också, förutom det de har sett på isen och ser människan bakom. Sen hade jag lite kontakt med lite olika scouter, och sen så var det agenten då som var över på draften och höll stenkoll där då. När det väl var dags då. Så att, nej, det var en jätterolig upplevelse att få bli tagen där, för det var ingenting som jag hade förväntat mig heller riktigt, utan jag vet att det är otroligt många duktiga målvakter, inte bara i USA och Kanada utan ute i Europa också, så att jag visste att chansen är ganska liten att man blir tagen, men det var en riktigt rolig upplevelse. Och sen då innebär det egentligen att San Jose Sharks då, som valde mig där, de hade ju mina rättigheter under 4 år efter det. Så då har de rättigheterna till att skriva kontrakt med den, om det nu kommer till det. Hur ligger det till i den tidsperioden nu? Den har gått ut för, jag tror att det var 2 år sedan kanske till och med. Så den säsongen som skulle bli mitt sista då i den här 4-årsperioden, där man skulle ha möjlighet att skriva kontrakt om det skulle vara aktuellt, då hade jag väldigt sparsamt med speltid då, så att då blev det ju inte aktuellt på grund av det då. Ja, och då blev det Mora när efter snackt var Frölunda, och hur känns det, hur funkar det för dig då? Ja, det var ju egentligen första gången som jag kom ut och skulle spela seniorhockey på riktigt under en hel säsong då. Jag hade varit utlånad några säsonger innan, hade blivit lite rörig där. Jag hade varit utlånad till Karlskrona och Oskarshamn under samma säsong och spelat tillsammans med, samtidigt spelat med Frölunda J20 och backat upp i A-laget. Så att jag hade tillhört 4 olika lag egentligen som man kastades runt i, så det blev lite rörigt. Men då var det fokus på att men nu ska jag vara i Mora och nu ska jag vara där och nu ska jag spela och utvecklas och ta det därifrån. Och ja, det blev ju en nyttig upplevelse för mig på många sätt, och jag tyckte att jag trivdes ju bra där under med laget och i Dalarna där, så det var trevligt. Men det blev ju väldigt sparsamt med speltid, det var just den säsongen då som jag skulle ha fått, som jag hade behövt ett genombrott för att få till ju någonting på den fronten med San Jose då. Men det var väldigt lärorikt att komma in i seniorhockey, för ja, man fick ju, jag hade ju liksom spelat kontinuerligt i alla år egentligen som jag hade spelat, alla säsonger, och alltid haft förtroende från tränare och sådär, och nu blev det en helt annan situation där
Det blir en helt annan slags press och man får ingenting gratis, speciellt när man kommer uppifrån, utan man fick verkligen jobba för det och fick, ja, man fick känna på hur det känns att inte spela så mycket och tackla de motgångarna liksom. Och var det någonting då, eftersom det var en ny liksom, matchande och spelande situation för dig, var det någonting då i målvaktsträningen som du liksom gjorde annorlunda själv, eller fick tips och coaching att göra annorlunda, eller hur funkar det? Det var en ny situation för dig, säger du. Ja, precis. För där, då blir det ju mer fokus på, framförallt för mig så vill jag tävla. Jag behöver den här tävlingen för att verkligen känna att det känns, ja men det är där drivet kommer ifrån liksom. Så får man inte matcherna så får man inte den här kicken av att tävla och få adrenalinet. Så på träning blev det tävling på liv och död med antingen med skyttar individuellt eller mot målvaktstränaren Peter Iversen då, som jag hade där som jag höll på att tävla över den här träningen. Så att det var ju väldigt viktigt och nyttigt för att hålla en igång hela tiden då. Skulle vi kunna skicka med dem som tittar att det är då ännu viktigare med de här individuella, både kortsiktiga och långsiktiga målen, men också de individuella egna övningarna eller små liksom repetitionerna både på och utanför isen. Hur känner du då? Ja, exakt. Nej, men man får ju mer tid. Alltså när man spelar mycket matcher och det går bra och det rullar på, då tränar man ju på ett sätt där man vill behålla flytet samtidigt som man är noggrann med att hålla detaljerna på rätt ställe. Men just när man inte spelar så kontinuerligt, så då får man ju se det positivt åt andra hållet, att då får man mer tid till att mer tid och energi kan man lägga på att jobba på de här, fila på detaljerna och verkligen vara noggrann och jobba ännu mer med fysen, för att man kan trycka på mer där och jobba och träna lite tyngre egentligen än vad man gör annars, och dels att man kan lägga mycket tid på individuell träning, och även mental träning är ju A och O egentligen om man ska ta sig vidare också. Kan du ge något exempel på en liksom extra träningsbit eller detalj som antingen som du själv har gjort eller som du sett någon annan göra, alltså som målvakt då, till de som tittar? Ja, dels på isen så är det ju klockrent om man får, om man har tid över och kunna jobba på isen tillsammans med en målvaktstränare och ha det för sig själv. Det är det ultimata, och det har man ju på den här nivån då i Allsvenskan uppåt. Men just, det är inte säkert att man har de förutsättningarna i sin klubb beroende på ålder och ja, vilken division man är i då. Så att, men det man kan göra är att verkligen lägga fokus på sitt eget under träningens gång, så att man är noggrann, att man har fokus någon träning på att ah, men nu ska jag ha fokus på att balansen ska vara klockren eller att handskarna ska vara på rätt ställe. Att man verkligen fokuserar på de bitarna under passet och inte låter något annat ta över fokuset, utan man hela tiden fokus på sin egen individuella utveckling, för då blir det lättare att se långsiktigt också och inte bli frustrerad över en situation där man kanske inte får spela då. Ja, precis, och jättebra att du nämner att man kan fokusera på kanske en eller bara två saker i taget istället för de målvakter oavsett ålder som svarar att men jag vill bara bli bättre, eller jag vill bli bättre på allt eller så. Och precis som du då är inne på att men du, kanske den här träningen eller den här veckan, eller att man då fokuserar på just det och förhoppningsvis ser lite mer bättre resultat efter det då. Och som sagt var, i Mora, var det något specifikt då som du tog med dig antingen på eller av isen med, på träningsbiten så att säga? Alltså just för målvaktsträningen, på eller av isen, var det just någonting i Mora som du tog med dig? Ja, då var det mycket det att jag dels la mycket tid på den individuella träningen, målvaktsträningen då, på isen, men framförallt i fysträningen också, att man kunde liksom bygga upp en grundstyrka under den tiden samtidigt under säsongen och fortsätta hålla den här träningen som man bygger upp under sommaren
och lära kroppen att hantera det så att man ska kunna liksom implementera det även om man får spela en del. Liksom. Men där bygger man upp en vana att träna så mycket. Och det kommer ju från Frölunda såklart, men då hade man alltid mer matcher som man spelade. Nej, men där var det mer fokus på den biten. Den individuella liksom, och inte tappa hoppet eller tålamodet bara för att man inte man hade det lite tufft liksom. Precis, precis. Ja, och vad blev nästa steg då? Ja, det som blev efter den säsongen var att då fick jag ju ta ett steg neråt i seriesystemet och försöka hitta ett lag i ettan som skulle i hockeyettan som jag skulle spela med för att komma ner, känna att det känns riktigt roligt att få spela och i slutändan så är det som är viktigt i längden. Man klarar av någon säsong så där och inte få så mycket matcher och kunna studsa tillbaka, men det är viktigt att bygga upp det självförtroendet och erfarenheten. Och så att, då vill jag komma ner till ettan och spela mycket och ja, trivas med och spela mycket och utvecklas. Liksom. Så att, då följer ju valet på Hanans där också, där jag hade var egentligen utlånad från Frölunda också det året. Så det var ute och spelade seniorhockey där och fick bra erfarenhet därifrån. Vi var nykomlingar i Division 1 då. Och då blev det ju mycket tuffa matcher, speciellt mot de här lagen som låg i toppen av serien då. Så att, ja, det var bra. Då fick man ställa till för många svåra situationer ofta. Ja, precis. Och sen så vidare från Hanhals, då blev det? Ja, jag var ju där i två säsonger och sen kom jag till Tranås då, där jag kände att men nu hade jag haft två ganska bra säsonger i Hanhals. Och jag kände ju att målet var hela tiden att få ta steget upp till Allsvenskan igen då. Och då kände jag att mina möjligheter att få kliva vidare är större om jag spelar i ett lag som kommer satsa mer för att spela längre in på säsongen och försöka gå upp själva. Och då har jag haft lite kontakt med Tranås egentligen under hela tiden. Och då gjordes en satsning egentligen, en treårig satsning på att gå upp till Allsvenskan. Och då kände jag att det låter som en utmaning för mig. Då. Så då gick jag dit och hade en fantastiskt bra säsong där i Tranås när vi vann väldigt mycket och gick hela vägen till kvalserien och vi var två omgångar från att gå upp till Allsvenskan där så att det var en fantastiskt rolig säsong och då fick jag den uppmärksamheten också som jag ville ha på den stora scenen där så att då kom ju intresse från olika klubbar i Allsvenskan och då föll valet på SSK och nu så tillhör jag då SSK och precis skrivit på ett nytt kontrakt för nästa säsong. All right. Och naturligt nu, vad är dina nästa mål? Antingen då personligt eller vad ska man säga, lagseriemässigt? Personligt den här säsongen som kommer nu så vill jag ta kliv i min utveckling och bli tillräckligt bra på de sakerna som jag jobbar med för. Blir jag tillräckligt bra på de delarna så kommer jag bli en toppmålvakt i ligan. Så det är mitt mål här nu. Individuellt för nästa säsong. Och lagmässigt så är det att vi ska ta oss till slutspel. Och självklart vill vi gå hela vägen. Men vi börjar med slutspelet och tar det därifrån. Så tänker Precis. Jag just nu. Ja, exakt. Apropå, ibland brukar man säga eller nämna gyllene regel inom målvaktsträningen. Är det någonting sånt som du har antingen av eller på isen som du verkligen bara håller hårt i? Det här, ingenting jag släpper. För mig är det liksom kontinuitet och sätta upp delar av spelet för sig själv. Så att man kanske har tre eller fem saker totalt sett som man ska bli bra på. Och det täcker egentligen allting. Så att är man bra på de här bitarna, det kan vara exempelvis att man känner att men om jag hade haft bättre balans, då hade jag haft bättre tryck i förflyttningarna. Eller var lättare att hänga med i spelet. Eller att man ska ha mer aktiva händer. Eller att man ska
lära sig sitta vid skridskor mot stolpen bättre eller vad det nu kan vara. Men att man kontinuitet skulle jag säga är gyllene regeln, att man jobbar efter sin plan hela tiden. Man sätter upp en plan, även om man är lite yngre så kan man sätta upp en plan tidigt och tänka att ah, men det här ska jag bli bra på. Mm. Och sen att man bara jobbar efter det hela tiden. Och man behöver inte ha 100 övningar liksom, som innebär, utan att man har några få övningar som man jobbar med kontinuerligt. Och liksom får, ja, då kommer man utvecklas på det viset. Ja, precis. De här små och långa delmålen och påminnas om dem titt som tätt ifall jag då nu i vardagen faktiskt gör saker för att nå de här små och långa delmålen. Precis. Det var ju som du sa där innan, att det är lätt att säga att jag vill bli bra på allt, jag vill bli en bättre målvakt. Men då är det svårt att ta på exakt, för att ibland kan man ha matcher där man släpper in 4-5 mål fast man är egentligen bättre än en match där man släpper in ett mål i sitt eget spel. Och det kan ha med andra saker att göra också. Det kan vara med att den styrs 3 gånger på en klubba, eller att en egen spelare gör självmål, eller, ja, det kan alltid vara saker som bidrar till det, men att man hela tiden fokuserar på sin egen utveckling och har kontinuitet i det. Exakt. Ja, det här med specifik fysträning för målvakter, så det är många som pratar om hit och dit. Är det någonting som du själv känner att, ja, så är det verkligen. Jag jobbar verkligen efter specifik fysträning för målvakter. Och är det någon skillnad inom svenska klubbar och kanske utomlands då? Just utomlands har jag inte stenkoll på faktiskt. Jag har inte varit så mycket utanför Sverige förutom när jag varit över på någon enstaka camper då, San Jose där så. Där är de jätteduktiga, kan man säga. Det som jag har sett därifrån, att de jobbar mycket med individuellt, även fast vi jobbade så pass kort tid. Så då satte de upp olika program för olika positioner egentligen. Så var man forward så hade man ett visst program, och var man back så hade man ett visst program, och var målvakt så hade man ett annat. Så att där var det väldigt individuellt upplagt. Man hade sina egna scheman, men just i Sverige så är det väl mer att man jobbar efter, man tränar med laget under sommaren, och så har man vissa pass där man kör lite målvaktsfys då. Och det tycker jag funkar väldigt bra, för man behöver ju grunden precis som en utespelare behöver, både styrka och kondition, så att det är jättebra att köra ihop som ett lag. Och sen att man kör de här, när man kör målvaktsfysen då, så tycker jag att då är det bra att få med mycket bollar och mycket koordination och jobba på det viset. Och framförallt bålstyrkan, att man verkligen jobbar på den, så att man bygger upp en grund där för att kunna vrida och vända på alla möjliga sätt. Ja, precis. Och det med ökade huvudskador genom åren, är det någonting som du har känt av själv, eller du kanske har sett andra som har varit med om det här? Och framförallt, är det någonting som antingen du själv eller vi själva målvakter kan göra någonting åt? Jag har haft flyt än så länge och inte åka på någon sån smäll som är riktigt så illa, så att det är jag glad för, och hoppas att jag kommer slippa det i framtiden också, men det har ju blivit en ökning på det, och det tror jag grundar sig i mycket att tränare säger att man ska störta på mål, man ska gå på mål, lägga puckar på mål och fullfölja, och då innebär det att man inte bromsar 2 meter innan målgården, utan man fortsätter och kör in och försöker få tag på de här lösa puckarna, och det blir mycket trafik framför kassen då. Så att det är klart att det är ju där det kommer ifrån. Men samtidigt så måste man ju, det är precis som en vanlig tackling också, att i slutändan så handlar det om en respekt egentligen för varandra. Att man försöker verkligen och inte åka in och skada på det sättet. Eller att man, för det blir ju farligt om man sitter ner på knä och så kommer någon och drar upp ett knä i ansiktet i full fart. Då blir det en rejäl smäll. Ja, det är en viktig fråga som man behöver
ja, verkligen respektera för att inte avsluta några karriärer förtid, för att det vill nog ingen liksom, men att man ja, visar respekt för varandra och ja, fortfarande kan spela tufft, det är viktigt. Ja, och apropå både knän och klubbor, både mot överkroppen och huvudet och så, som du säger, man sitter på knä där, är det någonting du har gjort själv eller skulle kunna motverka genom att trycka emot den spelaren som kommer? För oftast när man sitter där och bara blockerar det, så också huvudet sticker ut bara från kroppen så här, apropå en tung spelare som kommer i hög fart här. Apropå det är väldigt utsatt dels att säga. Ifall det är någonting som du själv har gjort för att liksom trycka emot där eller... Ja, men det försöker jag faktiskt göra. Så länge man har koll på vart man har, vi ser en situation då, till exempel där man får pucken och man har egentligen pucken under kontroll i plocken eller i bröstet och man håller den, och då man blåser och det fortfarande kommer en fullföljning då. Det kanske är ofrivilligt eller inte, det beror på lite hur kampsituationen ser ut mellan spelarna där, men då är det ju viktigt att man inte bara sitter och blir träffad, utan att man verkligen försöker och men trycka emot och försvara sig på det viset. Så det ansvaret tycker jag ändå att man får ha lite grann också. Att man försöker att liksom skydda sig själv. För att det kommer alltid komma situationer där det är skaderisk. Liksom. Så att, om man kan så ska man ju försöka och trycka emot helt enkelt. Ja, men exakt. Och både sittande och stående, det här nyare men situationen med Zorro-mål och Zorro-finter. Är det någonting du har upplevt själv, och är det någonting man kan parera på något bättre sätt? Tyvärr så har jag upplevt det själv. Jag hade någon match när jag spelade i Hanals borta mot Nybro för några år sedan, som det var någon som sorrade in en puck bakom mål där egentligen. Precis på samma sätt som det har gjorts på senaste tiden. Och ja, det är klart att det blir ju en risk när man är uppe och slår med klubborna och så. Och det händer ju även i andra situationer också när folk vill komma och styra. Och sen så lyfter de en klubba på motståndaren då, och så träffar den. Eller så kan de dra ner klubban och så träffar den i huvudet. Och det är klart att då smäller det ju till, även om det inte är samma slags smäll som det blir av ett störtande knä exempelvis när de kommer i full fart, men det är klart att ja, även där så är det ju risk liksom. Så är det, men ja, så länge det följer reglerna där så får man ju acceptera att det är på det viset. Att man får sorra på det sättet. Ja, men precis, för Vi har ju haft de som menar på, som är på vår sida så att säga, som menar på att det är ju en lite speciell situation eftersom pucken i grunden passar så skjuts från isen. Och sen när man börjar och som sagt var och ja, svingar den fram och tillbaka upp i luften, då blir ju någonting som förr eller senare det kommer tas upp om det är inom hockeyns ja, regler och stadgar så att säga. Ja, det får vi se. Men till de som nu är intresserade av att söka sig till SSK och då kanske hockeyhögstadie och hockeygymnasium. Var är det som är så bra att vara målvakt i SSK? I SSK är det just i juniorverksamheten, om man söker sig dit till hockeygymnasiet, så har inte jag gått det själv, men jag vet att det är en bra nivå på det. Jag vet vilka människor som jobbar med det, och det var ett jättebra alternativ bland annat för mig också när jag sökte faktiskt. Så att, ja, nej, det är en jättebra klubb att vara i på det sättet också, och kommer man på A-lagsnivå så har man ju en väldigt stor roll och mycket uppmärksamhet i just SSK, eftersom att det är en anrik klassisk klubb som har vunnit mycket, väldigt mycket i historien, och har väldigt mycket fans som har höga förväntningar, och
ja, när det går bra så får man ju extremt mycket klappar på ryggen, och när det inte går bra så får man ju höra det också. Så att, men det är det som är lite skärmen också, och det kanske inte passar alla, och det är inte alltid kul, men det är fantastiskt roligt på det stora hela, och verkligen när det går bra, och det är det man kämpar för också, att det ska gå bra så att man får den, den känslan i hela klubben och staden liksom. Mm. Ja, vad skönt att höra. Ja, det var kul. Och som du också nämnde nu, de ja, förhoppningsvis få tillfällen när det har gått mindre bra, om man kanske har råkat få höra det också. Den här frågan som jag har fått från utanför hockeyn så att säga, apropå den ensamma positionen hockeymålvakt. Och är det då miljön som formar den individen, eller har vi valt att det ska, har valt själva att det ska vara så? Och är det någonting vi vill ändra på? Vad säger du? Mm, det är en bra fråga. Det, man är ju som sagt lite ensam i sin roll som målvakt. Dels för att man står själv där bak på isen. Och även om man samarbetar med sina lagkamrater så har man ju nästan som en egen sport. I sporten liksom, där man har ett helt annat sätt att utöva sporten jämfört med utespelarna, och man har ett annat slags ansvar där det är, ja, som sagt, det är ett stort ansvar där man liksom, ja, man har en roll där det står antingen så blir det himmel eller helvete, brukar det vara. Så att det är inte så att man kan missa några passningar och sen kan man hamna längst ner på bänken och tänka att fan, nästa match tar jag det, är ingen som märkte det riktigt ändå, utan släpper man in 5 mål i första perioden, då är man borta, och då får man höra det också, och det syns väldigt tydligt. Så att man är väldigt ensam i den rollen. Sen brukar man säga det, att målvakter är lite speciella. Ja. För att det är många som säger att jag skulle aldrig bli målvakt för att, på grund av de situationerna och för att puckarna går så fort och allt vad det innebär liksom. Men ja, det är klart att det är en bra fråga om man blir lite ensam på grund av att man har valt det själv eller att miljön är på det sättet. Det är svårt att svara på faktiskt. Man är ju ett lag, men samtidigt så kör man sin egen grej. Så att, ja, man ska ju egentligen, jag tror ändå att en förutsättning för att lyckas som målvakt är väl att man ska trivas med det på något vis, att man gör sin grej och jobbar självständigt med sin egen grej och samtidigt tillhör laget på ett bra sätt och liksom samspelar bra på det viset också. Ja, apropå personlighet och så, apropå på ena sidan så har du ju Kiprusoff som sitter verkligen som en liten eget sköldpaddefodral. Och sen så har du ju Eddie Leck på andra sidan som springer runt och intervjuar hela laget i bussen och i flygplanet. Apropå, bara där så att säga, för att undvika att dra alla över en kam där. Att, ja, målvakten gillar att sitta i ett hörn själv och vara helt tyst. Alltså det. Ja, nej, så behöver det absolut inte vara. Och jag är inte alls åt det hållet egentligen, utan jag gillar att prata och skoja med lagkamrater också mycket och vara en stor del i omklädningsrummet och bidra till mycket positiv stämning liksom. Så att det är absolut ingenting som man behöver tänka, och det kan man ju bra ta upp också, för att när man var yngre så tänkte man ju på något sätt att det är så en målvakt ska vara, att man ska vara fokuserad just i matchladdningen, så att man är ju sig själv all annan tid, men just i matchladdningen så tänkte man att ja, men på matchdagar ska man gå in i sig själv, och då ska man gå in i bubblan, och man får inte hålla på och 20 år simma med någon i 3 timmar innan match, utan, och så är det ju inte för väldigt många, men det tänkte man när man var lite yngre, att ja, men varför kan resten av laget hålla på och skoja när inte, varför ska jag vara så seriös så tidigt liksom? Och det är ju individuellt när man ska slå på inför match, om man säger. Jag kan absolut sitta och skämta i omklädningsrummet 20 minuter, en kvart innan vi ska gå ut på isen. Och gör det gärna liksom, men att man ändå slår på när man verkligen behöver, för att det kan vara ganska skönt mentalt för egen del tycker jag också, att man
man inte slår på för tidigt, utan man vet vad man behöver göra för att förbereda sig mentalt och spelar upp de scenerna som behöver göras. Men sen kan man skämta lite med polarna som sitter bredvid och snacka om något annat, och sen när man väl går ut på isen så slår man på. Ja, och som man också har hört av andra, någon huvudtränare som sa att ja visst, nästa match är ju med, alltså, det var ju från onsdag till lördag nästan. Och så säger jag, ja visst, det är ju några dagar kvar till nästa match och det känns ju lite tungt här nu och liksom, folk vill ju liksom ladda på. Men undvik att tänk från idag eller från ikväll ända till lördag. För då är du ju helt, helt bränd i huvudet tills när du kommer dit. Apropå det här klassiska man brukar få höra i skolan också, att man ska titta på någon rolig film kvällen innan ett prov. Istället för att liksom, det enda man har liksom tänkt på var liksom alla de här mattetalen eller olika årtal i historieboken, och så kom man dit och bara, nej, jag kommer inte ihåg någonting. Mm, bara för att det, liksom, det har varit tänkt så mycket på det så att det, ja. Exakt, ja, men så är det ju. Hjärnan är ju en muskel precis som resten av kroppen. Skulle man köra träningspass i 9 timmar konstant om dagen, ja, men då är det klart att då blir det åt andra hållet. Då kommer man bryta ner och då kommer man inte bli starkare och bättre, utan precis på samma sätt funkar det med hjärnan, att man måste kunna förbereda sig det man behöver göra, men, och träna upp sig, men det får inte gå till en överdrift, och man ska absolut inte tro att man behöver göra så för att man är en målvakt. Så. Ja, men exakt. Ja, det är det som är intressant att höra olika personers syn på det, trots att det är samma eller liknande situation. Ja, har du själv barn, eller ifall du skulle kunna, eller ha barn i framtiden, skulle du vilja att den eller de blir hockeymålvakt? Och motivera gärna. Ja, jag har ju inte barn nu, men jag tänker väl att någon gång i framtiden ska man ha det, och ja, varför inte? Om de tycker att det är kul och förstår vad det innebär, så kör på. Jag kommer förbereda dem och säga att det är inte så kul alltid, men så är det med det mesta i livet. Liksom. Allting har sina för- och nackdelar, och blir det mycket, ja, blir det tufft åt ena hållet så brukar det bli väldigt bra åt andra hållet också. Så att det hade jag absolut kunnat stötta. Ja, som det här klassiska också, apropå att käka sin favoritmaträtt exakt varje dag, ut och in. Det kanske blir någon gång i alla fall pytte lite tråkigt. Ja, precis. Apropå liksom, visst, det svänger upp och ner även med ens ja, superfavoritaktivitet och sysslar liksom, och ens intresse. Så att, precis som du är inne på, att ja, det är många saker i livet som är så att säga. Så är det. Så, ja, nej, de kommer få välja själva. Men vill de bli hockeymålvakter så kommer jag stötta det till 100%, så är det. Så bra. Det här, eller under dina år, om du sätter tillbaka så kan nämna någonting, något som har blivit kanske lite sämre och lite bättre i spelet. Kanske för dig, men eller miljön och förhållandet för målvakterna. Någonting som kanske har till och med blivit sämre, eller någonting som har blivit bättre om du jämför genom åren. Det känns ju som att det har blivit bättre genom åren med att man lägger mer fokus på målvakter. Målvaktsträningen har ju gått framåt enormt senaste, ja, vad kan det vara, 10-15 åren liksom. Så att om man jämför på det sättet så har ju det gått fram väldigt mycket. Och sen har det blivit generellt sett i miljön, i hockeymiljön, så har ju målvakten fått ja, ett annat fokus också från huvudtränaren, tror jag, där de lägger mer fokus på att vad det innebär att vara målvakt när det kommer till att kommunicera om hur man matchar laget och motivera lite grann varför också, så att man jobbar lite på det sättet, att man tar hand om målvakterna bättre, tror jag, än vad man gjorde för ett antal år sedan. Och det är ju jättebra och skönt och kul att du känner och säger så.
Både för självklart din egen ditt eget spel och din egen, din egna fortsatta år som målvakt, men också som sagt för de yngre då som ser det här och faktiskt får höra av en som varit med ett gäng år att ja, men du, det har blivit bättre och det är helt annat fokus. Vi var inne på lite tidigare med olika lag du har spelat i. Apropå hur du resonerar och tänker om matchning. Och om du skulle kunna skicka med en liten schysst passning eller tips till de yngre målvakterna här. Apropå få mer eller mindre matchning och hur man kanske tänker och hur man bör jobba då. Är det någon speciell pusselbit? Ja, jag var inne på det lite grann förut också. Mm. Det här med att man ser möjligheterna liksom, oavsett situation. Självklart så vill ju alla målvakter spela. Alla vill ju spela. Det är därför man börjar. Man såg ju inte framför sig att man skulle öppna en båsdörr och träna stenhårt. Utan, det handlar liksom om att man skulle få spela mycket och ibland så får man göra det. I vissa klubbar och har man rätt förtroende och spelar man tillräckligt bra framförallt så får man ju det förtroendet. Och då får man spela mycket och då är mycket frid och fröjd och det flyter på. Men jag tror att det viktigaste är ju för att liksom verkligen klara av och lyckas och ta sig till nästa nivå så tror jag att man måste kunna knyta näven när det går tufft och hänga i. För det är där man faktiskt kan utvecklas som mest. När man inte får spela, att man verkligen lägger fokus på och driver sig själv extremt mycket på att jobba på de här små detaljerna som jag sa förut innan, att man sätter upp en plan att de här sakerna ska jag bli bättre på, och blir jag bättre på de här sakerna så då kommer jag lyckas med mitt mål liksom. Då kommer jag ta mig till Allsvenskan eller SHL eller NHL eller vad det kan vara då, som man drömmer om. Så att den vill jag ge till, det är lite tips till målvakter som är på gång här nu och kanske ungdomsåren eller junioråren och undrar hur det kommer bli. Och det handlar ju om att man kommer förmodligen stöta på situationer där man inte får spela så mycket, och då gäller det att hantera det bra och inte ledsna och lägga av, utan man hänger i och fortsätter tro på sig själv, så då kan det bli riktigt bra i slutet. Påminna sig själv om både den kortsiktiga och långsiktiga målbilden. Om det känns både tungt för en träning, en match eller flera på rad. Skriv ner eller kanske sätt upp en bild. Exakt. Skriv ner och kan sätta upp det på kylskåpet. Kan man sätta upp vissa punkter som man vill förbättra i sitt spel. Jag var hemma och sen faktiskt man hade satt upp en bild på Henrik Lundqvist på kylskåpet. Sen som sagt var det ju motivation på olika sätt så att säga, men det var en av få som verkligen sett att, liksom, att en tydlig bild, många kanske säger det och många kanske tänker på det, men det är ju också ett verktyg så att säga, och påminnas om det varje gång det bara ska bara hämta mjölk, så bara just det. Just det, jag ska bli lika bra som han alltså. Ja, exakt. Det är ju klockrätt. Och en av de sista här nu då, apropå det då, har du haft kanske en eller ett par stycken idoler, förebilder, och vad har du inspirerats av dem? Ja, har du plockat med dig för russin där? Så de stora idolerna som jag alltid haft, det var Stefan Liv och det är Henke Lundqvist då. Ja. Och det började väl egentligen när jag var liten och satt och tittade på ett SM-slutspel när de möttes, jag kommer inte ihåg om det var final eller semifinal eller kvartsfinal, men de möttes i alla fall i SM-slutspelet där, och båda spelade för sina lag och var jätteduktiga och sådär, så där växte ju de fram jättemycket i mina ögon och de har en jäkligt proffsig inställning till sporten och liksom de är jäkligt, jäkligt bra på alla sätt och vis där. Så att, nej, de har ju varit stora idoler för mig, och framförallt Henke då som
som, ja, när man var yngre så hade jag väl tittat på varenda YouTube-klipp som fanns på honom och varenda räddning som han har gjort de senaste fem åren liksom. Så att det studerade jag riktigt noggrant och försökte och efterlikna på mitt sätt och drog upp det. Så att han har varit en jättestor idol, eller är det fortfarande egentligen. Var det något specifikt i deras spel som du plockade åt dig? Ja, det var väl egentligen den här aggressiva spelstilen, tror jag, som gjorde att jag tyckte att ja, men så där vill jag också spela. Och så där bra. Om de lyckas så bra så kan jag göra en liknande och också bli bra. Så har jag väl alltid känt att nej, men jag kan nog bli duktig på det här. Och kan man efterlikna det, de som redan är framgångsrika och göra något liknande, så kommer det nog, då ger man sig själv chansen att göra något bra. Ja, näst sista nu. Bara ett eller två tips till ungdomar som de kan ta med sig när de då ska söka in till hockeyhögstad eller hockeygymnasium. Det kan vara snabbt var på is, fys, mentalt, att flytta till en ny stad som du var inne på. Är det någonting som för dig som liksom var en viktig pusselbit, eller någonting som kanske gick lite tokigt, lite snett, men som du vill tipsa dem om nu, att du, det här kanske kommer hända. Så. Ja, det är viktigt att tänka att då har man precis varit med om TV-pucken och sådana här lite större grejer, och det börjar bli lite mer på allvar och så. Och det är viktigt att tänka att bara för att man inte spelar i de största junior HG liksom, om man kommer till Frölunda eller man kommer till Djurgården eller Brynäs eller Linköping eller vad man nu tycker är de största och bästa, så ska man liksom inte lägga allt krut på det och tänka att nej, men nu kommer inte det bli någonting med karriären bara för att man inte är i ett sånt HG, utan självklart sök in till det, men att man först och främst frågar sig själv, klarar jag av att flytta den här åldern, ska jag ta den chansningen och se om man fixar det? Ja, då kan man ta och göra det. Det är svårt att veta på förhand liksom, men och sen att man ger den en ärlig chans. Men jag tror att oavsett om man spelar i, om man går HG gymnasiet i Frölunda eller om man går i Linköping eller i Tingsryd eller vart det nu kan vara, så är det viktigt att man jobbar efter sin egen plan hela vägen liksom. Men det är ett stort beslut och man får väga in det. Vart kan man utvecklas bäst helt enkelt? Vart har jag störst chans att utvecklas? Det kan vara fördelar med att vara ett sämre lag också i juniorleden där, för att då får man ju mycket mer skott och man får mycket tuffare utmaningar. Så när man väl kommer till ett topplag kanske i seniorhockey sen, då går det väldigt bra helt plötsligt, för att ja, man får den utdelningen då när man får den hjälpen av sina lagkamrater då. Känns det jättelätt helt plötsligt. Ja, klockret. Jag vet ut allting. Här har man kämpat i alla år, så bara helt plötsligt var det skitlätt. Ja, en rolig sak. Ja, sista passningen här nu. Har du funderat på någon målvakt du skulle vilja se i nästa intervju? Jag kan tipsa mig att jag ska intervjua dem. Ja, vi skulle kunna prata med Jakob Johansson i Linköping. Han är trevlig. Jag spelade med honom i Mora där. Så att, ja. Han har nog mycket bra att komma med där också. Okej. Okay. Ja. Ja, men suveränt. Då ska vi ta kontakt med honom och säga att du tipsar och rekommenderar att vi ska snacka med honom helt enkelt. Gör så. Ja. Då får jag tacka så jättemycket innan vi ska stänga ner här. Och hoppas att, som sagt var, i din nästa säsong med SSK här, som du sa, med nya kontrakt och grejer, att det går superbra att du når dina mål, så att säga. Och vi följer det med spänning. Tack själv. Yes. Jättekul att vara med. Ja. Tack så jätte för det och jag ser fram emot att återkoppla till nästa gång och kolla hur det har gått med SSK och höra hur träningarna har gått till säsongen börjar helt enkelt. Vad skulle jag säga? Då
säger vi tack och hej till tittarna så länge. Vinka hej då till dem.